Hej hej allihopa och välkomna tillbaka till Mustastic spelar Breath of the Wild, Legend of Zelda. Jag heter Daniel och idag så ska vi nog fortsätta lite grann med lite Shrine Hunt. Vi ska gå på kartan här som vi inte har låst upp än. Vi har den där gula här, sen ska vi gå mot den röda och den blå här borta där vi såg lite häftiga grejer. Och jag tror att man ska endast gå igenom en grotta för att komma till Kokoriko Village. Så det här kommer bli en lång liten promenad om vi ens hinner hela idag. Jag vet inte. Men det här är ett fruktansvärt häftigt spel. Jag har sett det många som verkar tycka att det är kul att följa med på det här äventyret. Så det är jätteroligt. Tack så jättemycket för att ni tittar vidare på vår lilla kanal. Vår nya lilla YouTube-kanal, Mustastic. Nu ska vi se här. Där borta ser jag shrinen på andra sidan. Jag tror att det finns något fler till det här. Det finns lite grann. Åh! Hej hörni! Det här ska vi ha gjort. De här har bra grejer tror jag. Tjoko. Jalli. Jajamän. Vad är det? Ah, fåglar. En räv! En räv. Men du, är den här? Är den en sjö? Kan jag ens komma förbi till den där? Måste jag simma? För simning är inte Links starkaste grej i det här spelet. Faktiskt, han tror jag är dålig på det till och med. Det går så långsamt. Wow! Nej men hörni, förlåt. Jag dödade just eran kompis förut. Eller på dem faktiskt för länge sedan. Nej, min throwing spear! Men gud, alla mina bra vapen är helt förstörda nu. Det är farligt att ha sånt med de här bossarna, för det, man har inget kvar någon vapen efter dem. Ja, men du, jag undrar om jag kan kanske kan flyga lite grann på den här, om jag klätt upp i träd. All right, åh, okej. Okay. Måste vila mig lite grann. Så. Okej, okay, jag får inte så långt, men. Okej. Okay. Det är lugnt. Kom igen nu, Link. Ta det hela vägen. För guds skull drunkna inte. Åh. Oh. So pretty and blue. Åh, är de inte gulliga? Eller fina? Gulliga. Är de inte fina? Åh, jag har alltid velat se ett shrine med blommor. Åh, vad mycket blommor. Men gå inte på blommorna. Okej, okay, så vi ska ta oss in till mitten. Men gå inte på blommorna. All right. Inga problem, mannen. Inga problem, mannen. Det ska vi nu kunna lösa. Oj, hej. Varsågod. Oj, yeah. Vänta. Ja, så. Men det är bara de fina blommorna som... Ja, där sprutar jag mitt i allting. Men om vi tar dem kommer hon, det är nog bara lockande. Hej! Hej! All right. Oh, där är det någonting. Blomma. Kanske en specialblomma, men vi struntar i den blomman. Och du, här ser vi ju. Här försöker de hinta en. Försöker få en gå där i mitten. Nej, inte Danne, inte. Haha! Sen måste jag kanske ha igång ett vapen här. Ska vi ta vårt coola claymore? Nej, vi tar klubban. Så vi inte använder upp våran coola claymore. Hillar och... Yes, jag har inte läst vad det stod. Ja. Det är coolt. Ny shrine! Nytt äventyr! Nu kör vi! Pussel! Roligt med pussel! Nej, det kommer mer här. Watch out for the flowers. Ja, vi klarade av ett bra ex. Bra. Vi är så försiktiga med att gå ut också. Jag kan tänka mig att de kommer, annars kommer hon bli bitter. Ska inte förvåna mig ifall hon bara, nej men du. Vi kanske kan få reward av henne om vi går in tillbaka till henne och bara, vet du vad, vi gick inte på blommorna. Är du lycklig nu? All right, så ska vi se vad det här är för någon. De går ändå ganska fort med shrines. Wow. Today's green hair shrine heter Hillarau. Namn och gudinnan Hylia, så får den här utmaningen. Det är vatten, så jag kan tänka mig drifting. All right. Jag kan tänka mig att det ska vara lite is här. Wow! Wow, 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 what? Ja, man måste hoppa. ibland så tänker man inte alltid. Det blev så här, bara, vänta nu, hur ska jag... Ja, pinsamt. Ja, det är inte så jäkla noga. Kan inte bara göra en sån här då? Kan man bara göra hela vägen. Lugnt. Sen behöver jag åka på de där plattformarna när man kan bara göra så här. Ja, bråttom. Jag kan inte stå här och vänta och göra ingenting. Och där är en kista också. I vattnet. Undrar om man kan... Ja, hur vill vi spränga upp den där grejen till den? Kan man spränga den här om man får in den? Det tror jag inte. Wow, okej. Okay. Ja, det är lugnt.
Den där kistan vill vi ha. Kom igen. Ba-bam! Oh yeah! Snyggt, jag gillar det där. Alltså att jag kan göra så här med vattnet liksom. Ice arrows! Åh, snyggt! Det är ju avsträckt. Okej, nu ska vi spränga. Så kasta en sån och kasta. Åh, yeah! Det här gick ju hur fort som helst. Enklaste shrinen hittills. Jag gillar den. jag gillar den, jag gillar alla. Jag gillar alla shrines. Ah, så snyggt. Jag kommer säga det varje gång. Du var så smart i den här shrinen. Jag tyckte det var kul att titta på. Lätt värt att vänta. I 100 år. I namnet av gudinnan Hylia så får du den här Spirit Orb. De är inte originella vad de säger i alla fall. Men han håller i en ring så det är ganska coolt. Tack så mycket! Tack för den! Trevligt! Spirit Orb! 3, ja, vi har nästan. En till så kan vi ju, ja men det får vi ju sen när vi går upp på det berget i alla fall. Så kan vi ju skaffa lite stamina. Det behövs, för det finns massa utmaningar man inte kan göra om man inte har... Ja, man inte har mer stamina, för nu det går ju som alldeles för långsamt. Eller man kan inte klättra lika högt, eller... Ja, massa såna grejer. Jag tror också man blir... Jag vet inte om man blir bättre på slåss. Jag tror inte att det är samma stamina som används i det, liksom. Där är det mer att han kör på sina grejer. Okej, nu ska vi ska vara lite försiktiga här ändå. Jag tror att hon kommer... Jag tror att bitterheten hos den här damen kommer skina igenom ifall jag inte skärpt mig. Det är lugnt, det har vi. Oh, jag gick nästan på dem ändå. Så går det när man har lite bråttom. Kunde ju kanske i och för sig bara teleportera iväg mig, men det vill jag inte. Hej, på min skatt. Åh, visst var det fint, det bytte färg. Jaha, jag får ingen skatt då. Ja, men kan jag putta ut den här? Okej, okay. Lägg ner den. Och sen sprängs. Nej. Okej, då så. Var ska vi? Vi ska mot den röda. Och det är ju... där. All right. Vi måste bara ta oss dit. På något sätt. Men det tror jag det är Simlink som kommer att köra. Så det är lugnt. Det har vi. Inga problem. Kör bara rakt över här. Förhoppningsvis så klarar vi oss hela vägen. Han är ju så långsam på att simma så man vill ju bara somna. Du ser ju... Är man så här långsam när man simmar i verkligheten? Kanske man är. Jag har aldrig tänkt på det. Ah. Den där bron då? Man ska gå blind på den. Vad slåss de för? De slåss mot en person. Vi måste rädda personen. Vi är ju hjälten i det här. De håller på att mobba någon. Nej. Mobbare, de tycker jag inte om. Alla mobbare, de ska få smaka på klubban. Klubban i faces ska de få. Hör du, Bokoblinen. Jag är less på din attityd. Och ditt sätt att vara. Jag tror att vi har en bra pilbåge också. Vi kan rädda på långt avstånd. Ja, bam! Just det, kom hit. Nu du. Bam! Så! Så jag räddar dig. Kan jag få en reward? Hoho! Åh, jag var så nervös där i stund. Tack så mycket för din hjälp. Åh, vi fick tuff svampomlett. Ja, tuff. Ja, cool. Åh, vattnet är så vackert att titta på. Men sen kom det här monster från ingenstans. Jag måste baka till stable. Till dit folk. Hello. Ja. Se, det är bra att hjälpa folk innan. Coolt. Nu springer vi vidare. Vi måste springa till... Det är som enkelt att fastna olika grejer här. Man kan så bara... Man vill som bara ta sig till olika grejer och bara... Vad kan det vara här borta? Det är lite farligt. Man kan ju spendera så många timmar i det här spelet. Det var någon som någon gång sa mig att det här är ju lätt ett 100 timmars spel. Utan problem. Och... Det gillar jag. Det är lite fräckt. Mer Zelda till folket. Det är vad jag säger. Men då ska kunna... Gå hit. Vad är det där för någon trampolin? Upp i ingenting. Nej, vi ska nog ta oss dit vi är på väg nu faktiskt. Det är den biten jag är med på. Ja, hej hörni! Ska vi slåss? Men nu förstör ni min bat. Jag älskar min bat.
Det är jag som är Batman. Fattar ni det? Ja, just det. Kasta bort den här boxen. Tar Travelers Claymore istället. Ja, men se, där, det är bara tornet i väg nu. Och sen så är det där uppe på berget. Jäklar, det är en jäkla promenad lite upp. Men det är lugnt. Vi måste ha grejer. Nej, en ridande bokoklin. Hör du? Ska vi slåss eller? Är det du vill? Haha! Ah! Det är så där det ska se ut. Det var inte svårare än så. Då så kan vi ta hästen. Det kanske kan ta hästen ifall vi vill, antar jag. Ja, vi tog hästen. Yay! Just det, grabbar. Vem är det som har häst nu? Åh, oh, ni är rädda. Vad säger ni? Ska vi slåss? Åh, oh, nej. Jag är inte ens det. Jag gör en drive-by. Det är vad jag gör. Hoho! Just det, hörni. Ser ni? Bam! Jag är inte rädd. Kör över. Haha! That's right! Ja, det är rätt. Hörru du, lilla gubben. Lilla bubben. Boop! Ja, det är inga problem. Det här vet du. Boop! Så ja, vi tar dem. Tar dem. Vill ha alla grejer de har också. Ta den där pinnen också. Den är ganska bra här. Jag gillar ju spjuten. Nej, vi tar den här Travelers. Hör du? Ja, du, håller du på att slåss nu också? Är det bara för att jag slåss mot dig? Är det därför du slåss mot mig? Är det så? Skulle det vara rättvist eller är det för att du försöker rätta mig? Ja. Det är nu jag läser. Hör du? Ät min spjut. Och att bli en arm. Gud vad... Oj. Nej. Au. Jag var kastrad på dem. Stackarna. Ah, världens sämsta vapen. Skämtar du med mig? Ja, ah, men det är lugnt. Är det du? Så ja. Shit, vad dåligt. Jag har ju ingenting. Den killen han som är. Men gud. Okej, okay, så nu har jag verkligen ingenting. Jag måste hitta bättre enhandsvapen. För de här två hand som är så jäkla långsamma. För jag vet, visst, de tar mycket skada. Det är inte mycket mer. Ooh, vår första rupee. Underbart. Ooh, en blå också på min ära. Och en röd. Men du, vilken skatt. Nu du, nu har vi pengar så det finns att behöva. Då ska vi sno allt de har i deras såna här. Det här är också en sån grej som jag tror jag missade för att springa runt på de här områdena. Alltså de här lådorna, man pajer som sällan dem. Det känns, man tror som att de var dekorativa. Ooh! Mat på mig här! Den här hade ju värsta skattkammaren. Jag förstår den här först. Man vet ju aldrig. Nej, min Claymore. Åh, oh, ja. Vi ser. Två skattkister mitt i allt. Amber, tack så mycket. Inte vad vi vill ha, men sure. Här då kan jag få ett enhandat vapen. Amber, ja. Men det... Nu har vi dem. Wow! Vad fan? Det här är en kista för. Okej. Jag skulle ju försöka ta den där istället. Så jag inte förstör vårt enda bra vapen. Heja! Ooh, blackened crab. En krabba. En stekt krabba. Typ. Åh, här är grodan. Var det inne? Ser jag. De har alltså väntat på mig. Är det det ni säger? Ja, men det är lugnt. Låt oss få vänta oss för de väntar till det här. Oh! Get shrekt! Ja, det här kanske jag inte ska ha. Ska den här. Hej hörni, ska vi slåss? Ni och jag. Ni mot mig. Oh god, bacon man. Woo! Oh, broadsword. De är ju bäst. Ugh. Book of Blink Guts. Nu har vi mycket grejer här. Vad har de här? Spikklubben är okej. Okay. Fast inget här inne. Åh. Ah, ja. Vi hittade massa coola grejer nu i alla fall. Kan den där hästen, är det vår häst nu? Kan inte vi ta den? Hej hästis. Ja, den är ganska tam ändå. Hej hästis, hej. Jo. Vad fint att du var med mig, jo. Han har bara tre duttar som kan göra sådär, men det är det. Ja, stackars fågel.
Nej, vänta, hit ska vi inte gå. Vi ska upp på berget igen. Vi ska upp den där... till det där towret här borta. Kolla så mycket fortare det går när man rider. Det är något man kan, inte göra det överallt däremot. Eller för att det känns som att man springer på uppförsbackar och kommer man kan hälla. Wow! Okej, ja men... tack hästen. Trevligt. Behöver inte hästen mer. Vi ska ändå inte på anställe. Oh, där är en kista. Den ska vi ha. Och där är ett hål. Den ska vi också ha. Kan vi ta upp den här med en sån? Eller måste vi... nej, okej, det där är i vattnet så vi måste göra det här. Nej men, tusan. Oj då. Ja, det är lugnt. Vi har det här. Wow! Nej, det blir... men jag har fire arrows. Ja, men det är lugnt. Det är ingenting. Jag ångrar ingenting, ja. Underbart. Där har vi den. Gud vad... jag fick upp en fisk också. Vad roligt. Hurra! Amber. Hurra. Precis vad jag ville ha. Jag vill ha lite sällsynt grej. Jag får bara sånt där vanligt. Och där är det någon grejs från den där Octoracken. Men jag orkar inte hämta dem. Jag vill köra dem här istället. Här är det någonting coolare. Ja! Oh, en kista mitt i allt. Gud vad bra. Soldier spear, snyggt. Bra, spears är bra. Alla spears är bra. Det är så vi vill ha. Dueling Peaks Tower. All right. Ja, nej just det. Ramla. Det är bra det. Sånt är jag. Trodde jag skulle upp på sidan där, men så blev det inte. Så kan det bli ibland. När man är lite smådålig, då händer sånt. Det är lugnt det. Man får vara dålig, vet du. Vi har ingen bråttom. Vi ska bara skynda oss. Har man sagt det förut någon gång i spelvärlden? Jag ska bara göra det här. Ja, det är lugnt. Jag var en gång till. Det är kanske lite farligt med det här spelet, för det tar verkligen tillbaka. Jag ska bara. För man har lite den här grejen. Nej, men jag ska bara göra ett torn till. Nej, men jag hinner. Det är lugnt. Jag gillar det. Det är sjukt coolt i alla fall. Nej, men det här, och den här då, för de som inte kommer ihåg det i episod 2. Det de här tornen gör är att jag får ju kartan i området. Vilket är väldigt bra, för då, ja, jag ser vart jag är. Så då kan man hitta ännu mer grejer och man kan se runt i områdena. Och just nu är det bara ett svart hål på kartan. Plus de bitar jag har hittat, men de säger inte så mycket mer än så. Så det blir coolt. Kom igen. Kiamma. Vi tog det. Tror jag skulle rabbla. Så. Yeah. Chica Slate and Chica Tower. Chica. Chica Tower activate. Awesome. Så. Så vi ska klättra uppåt på berget också. Det är det vi ska göra. Vi klättrar lite upp så ska vi hitta till. Jag vet att det ska vara... det finns också en... ett sånt där shrine... inuti, där det är mellangångarna liksom. Så vi måste bara ner dit också och hämta den. Men där uppe på... nej, det är inte heller. Jag såg den när vi sprang igenom. Där var en... det är dit man ofta springer när man kör vanliga vägen. Men det här blir lite coolare, ska vi se här. Yeah. Se, vi har bara gått från platån längst bort till vänster. Alltså, det tar ju typ 40 minuter. Chica sense. Nej, jag vill inte ha den. Det är jätteirriterande. Jag fattar inte. Det är en grej som gör att man kan hitta så här Chica towers och saker. Men den är så himla... alltså, den lever ju om. Det ger en massa ljud ifrån sig. Så den ska vi stänga av. Ja, jag behöver inte den. Men snälla. Så hör man bara blupp blupp hela tiden. När man kommer närmare torn. Och det är jättebra om man ska leta över sånt. Men jag bryr mig inte. Jag vill hellre ha... hitta på random. Vi ska lite upp nu då. Om vi går. Jag vet inte om det går. Jag kanske har för lite stamina. Eller stamina. Jag får lite ork. Om man skyndar så här så går det. För man kan ju hoppa, då går det mycket fortare. Men då klarar man sig inte lika långt. Så om man har jättebråttom så kan man göra sådana där hopp. Jag tror det går. Det är inga problem. Men tusan. Hur ska vi ta oss upp?
Vet du vad, vi gör så här. Nästa avsnitt med Mustastic, då är jag där uppe. Vad sägs om det? Då kommer jag ta mig lite upp och så kan vi börja med en shrine. Det blir coolt. Det tror jag på. Det blir riktigt häftigt. Men hörni, tack så mycket för att ni tittade. Jag hoppas ni tycker att det här är roligt. Det är mycket äventyrande just nu. Och det kanske känns som det går långsamt. Jag inte gör så mycket, men jag hinner göra väldigt mycket tycker jag. Och jag tycker att det är fruktansvärt kul att göra. Så tack så mycket för att ni tittade. Och jag hoppas att jag ser er i nästa episod som kommer ut imorgon. Jag tror vi lägger det här bara idag just nu. För att det är så många som vill titta och det tycker vi är kul på Mustastic. Så lämna gärna en like och en kommentar. Skriv vad ni tycker att jag ska göra eller... om jag ska springa mer på bossar och leta sånt. Eller om jag ska försöka leta efter mer shrines. För det går ju att välja lite grann som man vill. Eller om jag ska följa main storyn. Skriv det, för annars kommer jag bara köra tills jag får kommentarer om det. Det blir kul i alla fall. Till nästa gång, tack så mycket för att ni tittade. Och hejdå!